Det här är målningen vi ska göra idag. En typisk målning för att vara mig. Abstrakt, går väldigt fort att göra, några minuter. Men den är faktiskt inte lika lätt som den ser ut. Utan man måste ha koll på framförallt sina material. Och hur man styr vätskan på pappret. Jag börjar med att klicka ut mina färger. Jag använder Aqua Green, Burnt Umber och Green Gold. Alla färger är från Winsor & Newton Professional i tub. Och mitt papper är från Saunders Waterford. Det är färdigsträckt för jag behöver ha det riktigt plant för att vattnet ska kunna rinna rakt. Hyfsat rakt i alla fall. Ibland när jag använder den här tekniken så mixar jag färgen med några droppar vatten. Men just de här 3 kulörerna har en ganska mjuk konsistens så jag kommer använda dem direkt ur tuben. Börja med att blötlägga pappret. Det här pappret har jag sträckt för några veckor sedan så den är helt torr. Jag blötlägger delar av ytan. Där horisontlinjen ska vara så är pappret torrt. Och det är för att jag vill ha en kontrast där. Så tar jag en sån här palettkniv eller målarkniv. Det är lite oklart vad den heter. Tar färg och stryker på. Och så lägger jag lite grann där pappret är fuktigt. Och lite där det är torrt. Och sen börjar jag jobba med sprayflaskan. Och om du inte såg det här så lyfter jag upp brädan, underlaget i nederkant så att vattnet kan rinna neråt. Och här är det bara att hänga med blicken och se vad som händer. Antingen behöver jag spraya på mer vatten, kanske använda en pensel. Om jag har dålig skjuts på vattnet så får man ju se till att det rinner lite mer helt enkelt. Och fastnar färgen då kan jag i sällsynta fall behöva gnugga upp den lite grann med en pensel. Men om du har ett kvalitetspapper så brukar det rinna väldigt fint. Innan jag fortsätter så sätter jag ett stöd under. De här strecken som har bildats uppåt nu, för att de ska finnas kvar så måste jag låta målningen torka i den här positionen. Om jag lägger plant så kommer de där strecken försvinna. Och det jag gjorde med händerna där det var att titta på om jag ska släcka ljuset här i nederkant så att det som händer i mitten framträder bättre. Och då väljer jag att göra det enkelt för mig och lägger horisontala linjer med en bred pensel. Och det ska inte hända för mycket här så jag lägger inte särskilt mycket tid på det. Ja, det var det. Målningen är klar. Sen är det bara att skära ut den här och rama in. Beskära om man behöver. Den tar ju bara några minuter att göra men det absolut viktigaste är förarbetet. Se till att du har ett bomullspapper som har en sizing heter det på engelska, alltså en limning. Akvarellpapper är behandlade med gelatin eller någonting liknande för att färgen inte ska sjunka rakt in i pappret. Så märker du att färgen fastnar så beror det förmodligen på att du har ett billigt papper av låg kvalitet.